Nu är det dags för intervju här igen, vet du. Vi säger så. De måste ju skicka en hälsning till Göran och Helena, eller hur? Hej, hej! Det är andra gången ni är här, eller hur? På den här säsongen. Det känns bara bra. Nej, det var inte jättegjort. Ja, det är alldeles för varmt. Är det jag nu? Detta får nog censureras. Och ni kommer igen, när var det? I... Någon gång om vi lever. Någon gång? Oktober har jag hört. Så ni kommer före de andra där alltså? Här har vi också en som också vill komma snart. Och här får vi en massa dricka. Nu lever vi farligt. Ja. Red wine. Red wine for you. Nu har jag inte fler. Det är lite roligt. Tackar. Red wine. Thank you. Oh, så kall. Så, och ni tänker också komma snart igen, säg så. Möjligt. Tycker att det här är helt okej? Då får vi säga hej, hej Allan, hej då Allan. Vi ses snart. Kan du komma? Är det där? Lägger slåsen på mig själv. Det där är en stillbildkamera. Ja, men det finns video i den. Nej, det tror jag. Men kan du inte vrida så du kommer med själv? Jo, visst kan jag väl det. Men vad ska jag säga då? Ja, jag har ju haft den hela tiden. Det är jag som har skickat detta. Ja. Och ni? Så? Ja, nu är du med. Ja, nu är jag med. Det är jag som har den stora äran för att fortsätta dra det här lasset då, alltså i en och en halv månad till. Så ja. Det är speciellt på dig, tror jag. Ja, det blir fint. Det kommer att ligga på min blogg. Och den var vacker. Ja. Jag är jättelik av er. Det var fint. Ja. Det var så.